Välkomna till högmässa från Göteborgs domkyrka. Den tredje söndagen efter 13 dagen. Idag är det prästvigning. Vi ska idag sända ut två nya präster till tjänst i vår kyrka. Det är biskop Susanne som viger dem och vi är glada att få vara med om detta. Under gudstjänsten tar vi upp kollekt. Den går idag till diakonins vänner här inom domkyrkans område och välkomna att swisha. Det kommer ett nummer upp. Och välkomna under gudstjänsten då att bidra med det ni har. Men nu ringer klockan. Nu är vi samlade till prästvigning från Göteborgs domkyrka.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Din nåd är dyrbar, o Gud. I dina vingars skugga finner människor tillflykt. Hos dig är livets källa. I ditt ljus ser vi ljus. När en människa finner tillflykt, om så bara för en stund, är det bland det viktigaste och finaste en präst får vara med om. Att få människor att finna livets källa och finnas i Guds ljus, det är prästens uppdrag. Viktigt och vackert. Vid andra världskrigets slut kallades en präst här från Göteborg att vara själasörjare åt tyska soldater. Utkastade i ovisshet genom nederlaget i Norge, i Finland, i Baltikum hade de tagit sin tillflykt till Sverige och samlats ihop på förläggningen Backamo utanför Ljungskile. De internationella konventionerna angav att segermakterna bestämde de internerades öde, vilket innebar att en del skulle mot väst, mot England, och en del mot öst, till Stalins fångläger. Förtvivlan var stor bland de som skulle österut. Svenska regeringen var tydlig med att den ordningen skulle gälla. Utlämningen skulle verkställas. I många själavårdssamtal, i andakter och gudstjänster visade prästen på Guds nåd i Jesus Kristus, just i förtvivlan och i utsatthet. Just i den fruktansvärda situationen försökte han att ge glimtar av den kraft som ger tillflykt under sina vingars skugga. För en tid sedan hittades några lådor med brev på en vind i tyska kyrkan. Över 600 brev till kyrkoherden Hermann Kisow. Han som hade varit själasörjare åt de internerade. Med rop om hjälp, med vittnesbörd om övergivenhet och ångest. Men också med ord om tröst och trofasthet. Allt det fanns i breven. Brevläxningen hade också fortsatt flera år efter kriget. De hade följts åt genom fångenskap in i ett nytt liv. Kära prästkandidater, det är uppdraget. Ett livsviktigt och stort och oerhört fint uppdrag. Att räcka Guds nåd i Jesus Kristus. Att vi kan säga, i ditt ljus ser vi ljus. Och leda människor i detta. Som kan vara så fint och viktigt. Men också så svårt. Gud är med oss. Och med allt vi bär på. I pandemins tider. I våra liv. Med allt får vi komma till Gud. Får vi komma tillsammans till livets källa. Och nu ber och ropa till Gud. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Och till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Du är förlåten i Guds Faderns och Sonens och den helige Andes namn.
Gud, tack för att allt bärs av din kärlek. För att du ger liv och mod att växa. Och låter din barmhärtighet bo i oss. I Jesu namn. Amen. Då ska vi sjunga psalm 658 tillsammans med kören. Hos dig är livets källa, i ditt ljus är det ljus. Hos dig är livets källa, i ditt ljus är det ljus. Herre, till himlen sträcker sig din Tröstens Gud, välsignad är du som möter oss i svårigheter och ger oss kraft att stå emot missmod. Bär alla som lider och hjälp oss att finna vila i dig. I Jesu namn. Amen. Jag läser episteltexten ur Romarbrevets första kapitel. Jag skäms inte för evangeliet. Det är en Guds kraft som räddar var och en som tror, juden främst men också greken. I evangeliet uppenbarar det het från Gud genom tro till tro, som det står skrivet. Den rättfärdige ska leva genom tron. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Nu sjunger vi tillsammans psalm 216. Thank you.
Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Matteus skriver: När Jesus gick in i Kafarnaum kom en officer fram till honom och bad om hjälp. Herre, min tjänare ligger förlamad där hemma och har svåra plågor. Jesus sa: Ska då jag komma och bota honom? Officeren svarade: Herre, jag är inte värd att du går in under mitt tak. Men säg bara ett ord så blir pojken frisk. Jag är själv en som står under befäl och jag har soldater under mig. Och säger jag till den ene, gå, så går han. Och till den andra, kom, så kommer han. Och säger jag till min tjänare, gör det här, så gör han det. Jesus blev förvånad och sa till dem som följde honom: Sannerligen, inte hos någon i Israel har jag funnit en så stark tro. Jag säger er att många ska komma från öster och väster och ligga till bords med Abraham och Isak och Jakob i himmelriket. Men rikets egna barn ska kastas ut i mörkret utanför. Där ska man gråta och skära tänder. Och till officeren sade Jesus: Gå, du trodde, och det ska ske. Och i det ögonblicket blev pojken frisk. Så lyder det heliga evangeliet. Lovar vare du, Kristus. Att våga säga som det är kan väcka skam. Men säga hjärtats hemlighet med egna ord som träffar rätt kan hitta himlens gömda kod till tro. Svar på bön kan uppfattas av den som ropade ur krisens djup och högaktningsfullt struntade i vad folk skulle säga. Så där har Kristina Lövestam skrivit i sin bok Tankar vid helgsmål, som vill samla upp det som den här söndagen på olika sätt handlar om. Jag tar det igen. Att våga säga som det är kan väcka skam. Men säga hjärtats hemlighet med egna ord som träffar rätt kan hitta himlens gömda kod till tro. Svar på bön kan uppfattas av den som ropade ur krisens djup och högaktningsfullt struntade i vad folk skulle säga. Hjälp mig. Jag har ingen aning om vad jag ska göra. Officeren i dagens evangelietext är desperat. Han vädjar för sin tjänares skull. Han bryter med alla konventioner och söker hjälp hos den kringvandrande judiske predikanten. Han vågar mycket. Han vågar visa sin rädsla och maktlöshet, alla gradbeteckningar till trots. Och han perforerar gränsen mellan vi och dem och söker hjälp av en man av ett annat folk,
det folk som han hade i uppgift att kontrollera. Och han tycks högaktningsfullt strunta i vad folk skulle säga. Tänker att den där officeren utmanar mig. Vågar jag be om hjälp? Säga som det är, skammen till trots, utan hänsyn till vad andra ska säga. Den här veckan har det varit, och veckorna som gick, ett antal coronautfrågningar. Och det är väldigt sällan vi ser höga tjänstemän eller politiker i de sammanhangen visa svaghet eller osäkerhet. Mediatränade så trevar de sig fram efter ord som ska väcka så lite kritik som möjligt. Men jag undrar vad de tänker när kamerorna är släckta. När de på sin kammare summerar dagen. Vad går de med all sin vanmakt och all sin oro? För jag har ju svårt att tro att den inte finns där. Jag känner den väl för egen del. Ibland har man ingen aning om vad man ska göra eller om man gjorde rätt. Och sedan den här pandemin har tagit fart så har samtalen till jourhavande präst ökat med många tusen. Så vart går du med din oro? Och varför söka sig till just Jesus? Vi vet inte varför officeren gick till just Jesus och Kafarnaum. Men vi vet att han gick dit. Vi vet att Jesus mötte honom. Och att han blev hjälpt. Jesus blev förvånad av den där mannens tro. Av den tillit som han visade till Jesus. Jag har mött många människor som ärligt och uppriktigt, på samma sätt som den där officeren, desperat har bett om hjälp. Och som inte har blivit bönhörda, åtminstone inte på det sättet som de själva hade tänkt sig. Och också förlorat sin tro och tillit. Men jag har också mött, särskilt i det där stängda rummet och i de ärliga samtalen, människor som faktiskt har hittat himlens kod till tro. Som har hittat kraften att stå emot missmodet och i Jesus hittat den där samtalspartnern som tål att höra precis vad för något som helst. Som i Jesus mött en Gud som med kärlek bekräftar den skamfyllde. Som förlåter den som har fattat ett felaktigt beslut och som är fullständigt ointresserad av våra meritförteckningar. Och medborgarskap. Idag så viger vi två nya präster till tjänst i vår kyrka. Daniel och Georg. Till själva kärnan i ert uppdrag hör att möjliggöra för människor att möta denna Jesus. Genom att dela bibelberättelser, genom att predika, genom att ha bibelstudier. Leda människor i bön tillsammans och för egen skull såklart. Men också genom att skapa rum för goda samtal. Där vi kan tala om tro och liv på ett ärligt sätt. Trygga platser där vi kan säga som det är. Sammanhang. Där tron och tilliten kan bekräftas och därmed också fördjupas. Vänner, det är ett fantastiskt uppdrag som ni går in i. Ni kommer ut i en tid som bjuder motstånd. Både kyrkan och präster måste hitta nya sätt att förmedla evangeliet.
Vi kan inte vara i en fullsatt domkyrka idag. Men vi kan fortfarande finna former för goda samtal. De får kanske ske på telefon eller på de här digitala plattformarna som vi ändå har tillgång till. Den här pandemin är otroligt tröttande. Det är många som är desperata. Vi måste möta dem som kyrka. Det är verkligen min önskan att vi som församlingar ökar möjligheten till själavård och samtal i den tid som är. Vi hade prästexamen i fredags. Och inför den så hade vi läst Antje Jackeléns, vår ärkebiskops bok, Otålig i hoppet. Och så pratade vi om mycket, men bland annat om vad är då kyrkan och prästens roll i den här tiden? Och Antjes tes är ju att det är viktigt att förmedla hopp, och om detta talade vi. Och hur förmedlar man hopp i den tid som är? Och jag tänker att vi gör det på massa olika sätt. Genom att idag stigning, precis som vanligt, vi säger och vi gör det vi brukar här och nu. Klockorna ringer, i våra församlingar så döper vi barn. Vi viger dem som vill vigas i våra kyrkor. Vi möter de sörjande och vi begraver. Vi visar på det sättet på en väg framåt genom att göra det vanliga i en annorlunda tid. Och när vi gör det så ska vi ju såklart också påminna om att Jesus finns mitt i den här verkligheten sådan den ser ut. Det är här som Jesus möter oss. Inte i en tillrättalagd värld där ett vaccin har löst alla våra problem. För den verkligheten, den ligger bortom tid och rum. Vid prästexamen så fick vi också smakprov på ett sätt att predika. Och till de mottagande församlingarna så är det att gratulera. Det här är två män som på liksom bara uppstuds vet att ta sig an den uppgiften och göra det på ett bra sätt. Det där väcker mer smak. Tyvärr är väl min tid begränsad, men det hade varit roligt att komma och lyssna på er. Hoppas att ni vet och förstår att ni är djupt efterlängtade i vår kyrka. Och att ni är trygga i att ni är väl rustade. För det är ni. Ni har många års studier bakom er. Ni har också erfarenhet i livet. Jag tänker du, Georg, det är få som kommer ut i tjänst som präst och har ägnat så många timmar åt Bibeln. Och du, Daniel, som har med dig också kunskaper om formgivning och konst. Jag hoppas att ni som tar emot dessa präster ger dem möjlighet att använda allt det som de har med sig så att man kan bottna i detta att vara präst med hela sig själv. För då tror jag att man likt Paulus tryggt kan stå där och säga: jag skäms inte för evangeliet. Och då får vi sjunga psalm 40 tillsammans. Thank you.
Efter antagning och prövning har domkapitlet i Göteborgs stift kallat följande till tjänst som präster: Daniel Anders Mikael Borsin. Och Georg Anton Walser. Kyrkan är Guds folk, Kristi kropp, ett tempel av levande stenar, där Kristus är hörnstenen. I detta Guds folk, där vi alla genom dopet är kallade att föra ut evangelium till hela världen, har prästen ett särskilt uppdrag. En präst ska predika Guds ord och förvalta sakramenten, leda församlingens bön och tillbedjan i gudstjänsten, undervisa och utöva själavård och så vara en herde för Guds jord. En präst ska i sitt ämbete leva som Kristi tjänare, öppen för människors behov och i sitt sinne vara vän till Gud och hela skapelsen. Med trohet och klokhet ska prästen ge Guds folk vad de behöver för att renas och mogna i tron, så att Guds kärlek blir synlig i världen. Åt er ska nu anförtros uppdraget att vara präster. Möt era medmänniskor med varsamhet och aktning. Sök Guds viljas väg tillsammans med dem och sträva efter att låta tro, lära och liv bli ett. Vill ni i Guds den treeniges namn åta er uppdraget att vara präster och utöva detta så att Gud blir ärad, kyrkan uppbyggd och Guds vilja förverkligad i världen? Vill ni stå fasta i kyrkans tro, rent och klart förkunna Guds ord så som det är oss givet i den heliga skrift och så som det är omvittnat i vår kyrkas bekännelse, och rätt förvalta sakramenten? Ja. Vill ni i er tjänst följa vår kyrkas ordning, iaktta den tystnadsplikt som åvilar en präst och förverkliga er kallelse med Kristus som förebild? Vill ni leva så bland människor att ni blir vittnen om Guds kärlek och om försoningens hemlighet? Ja. Bekräfta nu var och en inför Gud och i denna församlings närvaro era löften. Jag, Daniel Borsén. Jag, Georg Walser. Vill med Guds hjälp och i förtröstan på Guds nåd leva enligt dessa löften. Må Gud, som har börjat ett gott verk i er, fullfölja det så att Guds goda vilja sker. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Bekänn nu tillsammans med oss vår heliga kristna tro. Jag tror på en enda Gud. Allsmäktig Fader, skapare av himlen och jord, av allt vad synligt och osynligt är, och på en enda Herre, Jesus Kristus, Guds enfödde son, född av Fadern före all tid, Gud av Gud, ljus av ljus, sann Gud av sann Gud, född och icke skapad, av samma väsen som Fadern, på honom genom vilken allting är skapat, som för oss människor och för vår salighets skull har stigit ner från himlen
och tagit mandom genom den heliga ande av jungfrun Maria och blivit människa, som och har blivit för oss korsfäst under Pontius Pilatus, lidit och blivit begraven, som på tredje dagen uppstått efter skrifterna och stigit upp till himmelen och sitter på Faderns högra sida, därifrån igenkommande i härlighet till att döma levande och döda, på vilkens rike icke skall vara någon ände, och på den helige ande, Herren och livgivaren, som utgår av Fadern och Sonen, på honom som tillika med Fadern och Sonen tillbedes och äras, och som har talat genom profeterna, och på en enda helig, allmänlig och apostolisk kyrka. Jag bekänner ett enda dop till syndernas förlåtelse och förväntar dödas uppståndelse och den tillkommande världens liv. Låt oss be. Tröstens Gud, du som har lovat att aldrig visa bort den som kommer till dig, skapa i våra hjärtan den tro vi söker. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, världens liv vilar i din hand, och du slutar aldrig att älska din skapelse. Hjälp världen att finna sin längtan efter tro på dig. Vi ber om klarsyn och handlingskraft hos dem som har makt att besluta i vår värld. Hjälp oss alla att ompröva och förändra våra livsvanor så att skapelsens sår kan helas. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, kyrkans liv vilar i din hand och du slutar aldrig att älska din församling. I din hand lämnar vi vår gemenskap i bön om att den ska vara öppen och generös. Ge oss mod att våga öppna oss för varandra, både med tvivel och tro, så att vi hjälper varandra att växa. Vi ber för kyrkan i hela världen, för de som lider och förföljs för sin tro. Vi ber för kyrkans ledare och för vår biskop Susanne. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för församlingarna i vårt stift,
för alla troende och för alla som längtar efter tro. Låt dopet få vara en påminnelse för oss alla att du, Gud, aldrig överger oss. Vi ber idag för dem som vigs till präster i din kyrka. För Daniel Borsén. Och för Georg Walser. Gud, vi ber att du välsignar dem i deras uppgifter och utrustar dem för tjänst i din kyrka. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt samhälle och vår värld. Kom till alla som är ensamma och sjuka. Till alla som har blivit sjuka i covid-19. Vi ber för all vård- och omsorgspersonal som varje dag kämpar för att rädda liv och minska smittspridning. Trösta alla som har mist någon anhörig eller vän. Ge oss alla uthållighet i kampen mot fattigdom och orättvisor. Och hjälp oss att finna vägar till att vara fredens, kärlekens och hoppets budbärare. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för livet som ständigt förnyas av din välsignelse. I Jesu namn. Amen. Och så sjunger vi nästa psalm som är 894.
Guds, den treeniges namn, på hans uppdrag och i hans församlingsgemenskap viger vi Daniel Borsén och Georg Walzer till präster. Låt oss åkalla Gud och be. Gud, vi tackar dig som i din stora kärlek till oss människor kände din son Jesus Kristus som frälsare, våra själars herde och överste präst. För vår salighets skull blev han lydig in till döden på korset. Därför har du upphöjt honom över allt annat. Han samlar i världen ett folk som tjänar dig för att ditt namn ska hållas heligt och din vilja ske. Du utser bland oss tjänare åt ditt evangelium för att människor ska komma till tro, kyrkan förnyas och skapelsen återupprättas. Av dig tar vi emot dessa två som nu vigs till präster. Herre, kom till Daniel med din helige ande och ta honom i din tjänst som präst i din kyrka. Herre, kom till Georg med din helige ande och ta honom i din tjänst som präst i din kyrka. Gud, vi ber dig. Ge dina präster uthållighet i försoningens tjänst. Gör dem lyhörda och hängivna. Ge dem den frimodighet och kraft, det tålamod de behöver och bevara dem i din närhet. Ge dem uppmuntran och glädje i arbetet. Låt dem fördjupas i tron, hopp och kärleken. Genom Jesus Kristus, vår Herre, som med dig och den helige Ande lever och verkar i en gudom från evighet till evighet. Du släpper igen den här. Veni Sancte Spiritus, repletorum corpo fidelium, et unio Christen trop in direkt, in dem Bein.
på apostoliskt vis, genom bön och handpåläggning i Guds namn, har dessa två vigts till präster. Ta emot dem som Kristi sändebud. Daniel Borsén går ut i tjänst som pastorsadjunkt i Halmstads församling. Och Georg Walser går ut i tjänst som pastorsadjunkt i Starrskär Kilanda församling. Ta emot dem som Kristi sändebud. Och nu ska vi sjunga psalm 726 inför nattvardsgången. Och vi har också möjlighet att tänka på kollekten, att skicka ett bidrag till diakonins vänner. Och när vi ändå pålyser så kan jag inbjuda till ytterligare en digital händelse i eftermiddag. Där dessa brev som jag talade i början, breven från soldater, från krigsfångar, de föranleder en utställning som kommer att öppnas i eftermiddags i Tyska kyrkan. Klockan 14 på Facebook och YouTube kan ni titta och vara med. Och sen komma till Tyska kyrkan och se på dessa brev, se på utställningen de närmaste veckorna. Varmt välkomna. Så kollekt nu, swisha till diakonins vänner och så sjunger vi nu 726. Bye.
allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Du sände Jesus Kristus, den strålande morgonstjärnan, för att uppenbara din härlighet. Hans ljus lyser över hela jorden, och den som följer honom har livets ljus. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Ja, välsignad är du, allt levandes skapare. Välsignad är du, Herre, över rymd och tid. Välsignad är du, alltings ursprung och mål. Du är som en fader och en moder för oss. Du har kallat oss att vara dina medarbetare. Välsignad är du. Vi tackar dig för Jesus Kristus som du har sänt att tjäna och ge liv, att förkunna frihet för de fångna och ge ditt rike till de som hoppas på dig. Han levde vårt liv och dog vår död. I sin härlighet hos dig ber han alltid för oss och kommer åter för att döma levande och döda den dag du har bestämt. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör det till min åminnelse. Likaså tog han bägaren och tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Stort är trons mysterium. Din död förkunnar vi, Herre, din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i helighet. Gud, sänd din ande över oss och dessa gåvor, och låt oss som får del av hans kropp och blod bli människor som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Ge denna värld som vi älskar ett nytt ansikte med rättvisa och fred överallt. Skänk oss genom Jesu Kristi kraft den fred vi inte själva kan skapa. Han är din son, här i vår mitt, den nya människan, vår framtid och vårt hopp. Genom honom välsignar vi dig. I din helige ande vill vi prisa ditt namn idag och alla dagar från evighet till evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat.
Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi många, en enda kropp, till alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Kom, för nu är allt tillrätt.
Kristi blod för oss utgjutet. Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han ska bevara oss till evigt liv. Vi tackar dig, Jesus, som har kommit till oss och gett dig åt oss. Vi har tagit emot dig och du är oss närmare än vårt eget hjärta. Nu ber vi, stanna kvar i oss så att vi alltid kan vara med dig och bli som du. Amen. Sjunger vi psalm 31, melodi A. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss gå i frid. Jesu Kristi namn. Thank you.
Thank you.